bollen hoppar lite lätt över klubban. Där har vi inte skottläget. Malmgren finns ju där. Nickas och Kevin Söderling som gör 1-0 till hemmalaget Sirius. 6 spelade minuter. Och det är finsk kraft som gör att man har ledningen. Irriterad, han tycker han ska få med sig det där inslaget. Men icke sa Nicke. Vit boll tittar uppåt. Ser det Åkerlund under den bortre ytan och då är det kvitterat. Snabbt ut, Broby återigen, 2-1. Söderling, Söderling i målet! 2 mål utav honom, men framförallt framspelningen Kasper Broby. Torvid, skottet i mål! Ja, men han visar vägen. Emil Torvid driver den från egen planhalva och sätter 3-1 efter 16 spelade minuter. Och då är det reducerat. Det är Jim Johansson som skickar in den där bollen i nätet. Och skönt så för honom som kom till Dalen under säsongen nu. Återigen Åklund bort rutan och det är kvitterat. Pang, pang, 2 gånger om. Det är otroligt vad effektiva de helt plötsligt blir från ingenstans. Se ifall de kan hålla lika hög nivå på innebandy när den andra halvleken. Starkt utav Åkerlund som vinner tillbaka den bollen. Släpper den osjälviskt. Och då ringer det redan efter 41 sekunder. Johan Larsson för sitt andra mål i matchen. Snyggt utav Forsberg som tar sig igenom enkelt. Edholm har då rekvitterat. Och där kommer också 5-4 Anton Åkerlund och de ytterligare en tvåmålsskytt i den här matchen. Barsjö tänker ner, vänder åt andra hållet. Kapten Kronberg bort rutan. Här är det mål i boxplay. Ja, det vills inte för Sirius. Men mycket imponerande utav Viktor Nystedt och framförallt Kettil Kronberg. Och Torvid som tar uppåt. Vi har en till tvåmålsskytt. Det är reducerat. 10 minuter, 33 sekunder gånget. Emil Torvid. Då vänder det snabbt till Wiklund. Kronberg tillbaka till Wiklund och då är det mål. Det är ett vackert mål. Det är Kronberg som får fram den där till Wiklund. Och då är det 7-5 med mindre än 7 minuter kvar utav den här tredje perioden. Torvid skickar bara in den mot målet. Parsjökt ner. Han kan se att Wiklund finns där. Likaså Kettil Kronberg. Kettil Kronberg, Viking Kärnberg, men det är kaptenen Kettil som sätter den till 8-5 och sätter med all största sannolikhet. Men desto skönare för Dalen som sticker uppåt och Nystedt som skickar in den här av akademisk betydelse, men även han blir en tvåmålsskytt i den här matchen och vi kan konstatera att den kommer sluta 9-5 till gästande Dalen. Ska vi spela av de här 3 sista sekunderna innan vi får intervjuer ifrån de båda lagen efter den här matchen. Som ju blev väldigt lång. Då Fredrik Edholm skadade sig. Men skönt nog, det är kanske det som kommer vara den absolut viktigaste detaljen som vi tar med oss här idag är att han mår bra och att han kunde ta sig för egen maskin ut ur hallen. Och som sagt, all innebandy blir sekundär i sådana här situationer där man befarar det värsta. Men vi kunde spela klart den här matchen och vi kunde konstatera till sist då att 3 poäng går till gästande Umeå-laget Dalen som vinner med 9 mål emot 5.